Den här majestätiska inledningen fick säkert lite extra inspiration av den magnifika slottsmiljön på Bjärka-Säby, där sångare och musiker bodde och övade inför kommande dags inspelningar i studion. Men i programmet Minns du sången är steget inte långt från en konung krönt med ära och värdighet till en annan sida av samma person. Han som valde att dela den vanliga människans villkor och möta henne i stor förtrolighet. Din kung och jag, vi vandrar smala vägen, där många människor ofta går förbi. Jag känner mig så lycklig i hans närhet. I kungens sällskap vill jag nu förbli. Att han tog hand om mig, det är för mig en gåta. Han är nu konungarnas kung, men vem är jag? Nu är jag en, då ser han mig leva. Vi går. Och jag gick där så ensam med all min nöd, till dess han kom och han tog mig själv i handen. Min kung, han gav mig nåd i överflöd. Att han tog hand om mig, det är för mig. Bröllopsdagen, vi reser hem
min far och hans bröd. Att han tog hand om mig, det är för mig en gåta. Han är ju konungarnas kung, men vem är jag? Nu är jag ändå säkert i han mig leder. Vi går till fest, min kung. I mitten av 60-talet mötte Peter Sandvall en kör på besök i Sverige från en svart kyrka i Chicago. Deras musik och hängivenhet gjorde starkt intryck. Kontakter knöts och det blev resor över Atlanten från båda hållen. När han senare var med och startade gospelkören Koralerna fick den svarta gospelmusiken starkt fäste i den svenska myllan. Gospel, har det blivit någonting av din favoritgenre? Ja, jag har aldrig betraktat som en genre, för att jag tycker det handlar om en stil. För att när man har levt med de här svarta vännerna i Chicago så ser man hur sången faktiskt bara är ett uttryck för deras liv. Det är en livsstil. Som någon har sagt, att gospelsången föds där i nuet, i kyrkan, i predikan, eller den föds bakom strykbrädan hemma då. Va? Man stryker in sångerna i tvätten, som någon sa, och så är det. Och när man sen ser hur de här då tillsammans sjunger ut, alltså de delar hela livet med varandra genom sin sång. De sjunger om glädje, smärta och motgång och medgång, allt. Och då för mig så blir det inte bara en genre som jag väljer, utan den har valt mig på något sätt. Jag kan inte undvika den, den är så hängiven och så äkta. En gång på Golgata.
hjärtat vill jag göra allt som jag någonsin gör. Helhjärtat vill jag leva, helhjärtat tills jag dör. Men hela hjärtat hela tiden över allt och jämt. Men hela hjärtat hela tiden alldeles bestämt. Helhjärtat vill jag äga allt som jag någonsin får. Helhjärtat vill jag mista sånt som inte består. Men hela hjärtat hela tiden över allt. Helhjärtat vill jag jobba, helhjärtat vara lat, helhjärtat vara hungrig och helhjärtat äta mat. Men hela hjärtat hela tiden överallt och jämt. Men hela hjärtat hela tiden alldeles bestämt. Helhjärtat vill jag glömma, helhjärtat komma ihåg. Helhjärtat vill jag drömma, vill jag sjunga, till hjärtat hålla tyst. Det var svårt. Det var svårt. Under en sån här inspelningsvecka får man tid att dela inte bara sin sång utan också en bit av sina liv med varandra. Det blir en gemenskap där det djupaste allvar faktiskt förkortar vägen till uppsluppen glädje. Och precis som i själva livet är det som bäst när hela registret får finnas med. Tacka för sig.
Göte Strandsjö har sedan 50-talet varit en förgrundsgestalt i frikyrkornas musikliv och uppskattats mycket även i andra sammanhang. Han är musikprofessorn som med sin generösa och uppmuntrande personlighet inspirerat många sångare och musiker att gå vidare och utvecklas. Han har genom åren gjort en lång rad sångprogram i tv, men kunde tyvärr inte medverka här i Minns du sången. Dottern Agneta berättar om en av de många sånger han skrivit, Gud, du är här. Den ingår i en musikal som heter Herren tjänar det sina, som pappa skrev egentligen till en sångledarkonferens någon gång i tidigt 70-tal, jag skulle tro någon gång 71-72. Och då kom denna sången med, och Herren tjänar det sina, det var en... jag tror det blev en kick för väldigt många ute i landet som sjöng, därför att det var lite nytänkande med mycket rörelse och mycket engagemang i sångerna och så. Du korallerna tidigare, både du och Peter. Berätta någonting om vad den epoken har betytt för dig. Det har ju betytt väldigt mycket. Jag var ju ung då och det kändes väldigt spännande att få vara med i korallerna när de startade. Jag hade ju hört ryktena innan och sen att få vara med själv och så. Och sen alla de upplevelserna vi hade tillsammans, både andliga och med varandra, och vi var ute och reste och så. Det har betytt väldigt mycket. Vad betyder det för er att träffa andra i samma situation på en sån här sammankomst? För mig är det som ett jättestort kalas att träffa alla goda vänner igen som man kanske inte har sett på väldigt länge. Och lyssna till varann och umgås och ha gemenskap. Ja.
Vi har inte sett på ett bra tag till exempel. Det är underbart att sjunga tillsammans. Och det är ganska nyttigt för att det också letar fram lite, inte bara minnen på det sättet, men lite nyttiga reflektioner från förr. Avgörelser man gjorde med Gud och ställningstagen man har gjort och sådär som dyker upp nu. Det är nyttigt.